Helt plötsligt har musik blivit någon jävla liksom bara något brus. Jag fixar inte det längre liksom. Bygg murar, tänker jag. Stäng ut all jävla dynga liksom. Man ska njuta av det. Vad är det som får igång mig liksom totalt? Är det det som jag hör på radio? Nej. Är det alla de jävla plattorna som jag har? Jag är inte 100% utav dem. Och tänker efter 10% utav dem. Detta är det som bara sa. Allting är lugnt. Ingen pratar med mig. Det är inget som stör. Det är bara så. Fan. Det är detta av all jävla elektronika som jag går igång på. Ah, sätt på den igen. Sätt på början. Sätt på den igen. Nu kommer den. Ja, åh! Vad heter det första? Vita. Kom in nu här! Exakt! Wow. Värst, refräng. Slut! Musik. Lite så. Slut. Men kan han, så kan jag också. Jävligt intressanta ljud. Jäkligt intressanta harmonier och musik. Och det funkar ju tydligen. Och det är det som hela den här plattan liksom... handlar om. Ja, jag tycker det! Så kan ni tycka fan vad det suger liksom, är bättre med dansande man. Jag är så jävla nöjd med det. Ja.